Hej på er allihopa! Idag är jag här med en first impression video på 2 stycken produkter. Produkterna är en foundation och en mascara. Och mascaran är den här ifrån Max Factor. Den heter Max Factor Excess Volume Extreme Impact Mascara. Och det är 2 delar på den. Och den ser ut så här att här står det Extreme Volume. Och där är det en mascara man kan dra ut. Sen på andra sidan så står det Dark Lacquer. Och då kan man dra ut en till mascara där. Så det står då nummer 1 och nummer 2 och man ska först ta den och sen ta den. För att få maximal effekt så att säga. Och jag antar att den här foundationen känner nog ni flesta igen. Så det är den här foundationen i stickform helt enkelt. Det är Fit Mi's Anti-Shine Stick Foundation. Så här ser den ut. Så jag är väldigt exalterad på att prova dessa 2 produkterna för jag har hört att de ska vara väldigt bra, eller i alla fall foundationen har jag hört ska vara väldigt bra. Jag har aldrig sett den här mascaran förut så jag är väldigt exalterad på att testa den. Den ser väldigt stor och rolig ut helt enkelt och jag var verkligen i behov av en ny mascara. Så det var perfekt att jag köpte denna och nu ska vi prova dessa produkterna. Så vi sätter igång. Vi börjar då helt enkelt med Fit Me foundationen. Och jag tog förresten i nummer 115 Ivory. Vet inte om det är min färg riktigt. Jag brukar vara en expert på att köpa alldeles för ljusa foundations. Så vi får hoppas att detta funkar helt enkelt. Jag har min lilla spegel här och så har jag buffing brush ifrån Real Technique. Som jag tänker blanda ut foundationen med. Jag snurrar upp foundationen. Och sen börjar jag att kleta ut den i ansiktet. Tills det ser ut som att jag har en väldigt vacker liten indiansminkning. Så någonting. Och sen tar jag min borste och blandar ut det. Rent spontant så känner jag att den är riktigt härlig att blanda ut. Den är väldigt krämig och den blandas ut väldigt skönt på huden helt enkelt. Så, nu har jag blandat ut ett första lager och jag gillar det jag ser. Det blir ett väldigt naturligt resultat och den känns liksom väldigt lätt på huden. Den känns inte kletig och kladdig och tjock liksom, utan den, när jag känner så här på huden nu så känns det knappt som att jag har någon foundation på mig. Men jag tänker faktiskt testa att ta ett lager till och se hur det blir då om jag vill ha liksom ett lite mer täckande resultat. Så jag gör min lilla indianmålning igen och så blandar jag i det. Så här ser det ut när jag har tagit 2 lager. Och jag anser att detta var ganska mycket min färg faktiskt. Och jag tycker att det blir väldigt fint. Det ser väldigt naturligt ut och liksom det jämnar ut huden på ett väldigt bra sätt utan att se kladdigt och tjockt ut. Jag gillar detta. Jag gillar denna foundationen väldigt mycket. Nu vet jag ju inte hållbarheten och så, men som sagt, detta är en first impression video. Så mitt first impression av denna foundationen är definitivt att den är toppen bra. Men jag är inte så förvånad för det är typ det jag har hört alla andra säga att den är. Så jag är supernöjd att jag köpte denna. Nu går vi vidare till att testa min vackra, spännande, tjocka, långa, stora mascara. Så jag tänkte faktiskt testa att göra ett öga utan att böja ögonfransarna och ett öga när jag böjer ögonfransarna. Vi sätter igång helt enkelt. Då tar jag då ettan. Och så här ser den borsten ut. Det är en plastborste med små piggar. Det är typ så här jag gillar när mascaraborstar ser ut faktiskt. I alla fall, så nu sätter jag det på ena ögat.
Sådär, och nu tar jag nummer 2. Så här ser nummer 2 ut. Detta är mer en klassisk mascara-borste. Ja, ni ser hur den ser ut. Det är liksom en hårig borste eller vad man ska säga. Och då lägger jag den som ett andra lager. Så där. Så nu är jag väldigt up close and personal, men jag kände att jag vill att ni ska se resultatet på nära håll. Här är mitt öga som jag har lagt mascara på. Jag vet att det är lite svart på ögonlocket, men det fixar jag sen. Och jag har inte böjt ögonfransarna som sagt, och här är ögat utan någon mascara alls. Dags att böja ögonfransarna. Och så tar jag nummer 1 och gör samma procedur en gång till. Lager nummer 2. Sådär, nu har jag tagit mascara på båda ögonen och jag har gått och tagit bort det svarta ifrån ögonlocken. Detta ögat blev också superduper fint. Det är detta ögat jag gjorde precis. Och resultatet blir definitivt bättre om man böjer ögonfransarna. Men så är det ju typ med alla mascaror. Så att jag är också väldigt förvånad över hur resultatet blev när jag inte böjde ögonfransarna. Ögonfransarna blev väldigt långa. Ögonfransarna blev superduper långa även fast jag inte böjde dem. Kort sagt så är jag superduper nöjd med dessa 2 produkterna. Och jag rekommenderar er verkligen att köpa dem. De är skitbra. Mitt first impression av båda dessa produkterna är toppen. Och jag gillar idén med denna mascaran med att det är 2 stycken delar. Det kändes verkligen som att det hjälpte liksom ögonfransarna att få det där extra lyftet uppåt. Det är ju som när man i vanliga fall först tar en längdmascara och sen en volymmascara. Det känns som att i denna var det liksom båda 2 på något sätt. Jag vet att jag är väldigt efter med att köpa den här foundationen. Typ alla har den redan och har haft länge. Men jag är i alla fall väldigt glad att jag till slut köpte den. För jag har velat ha den väldigt länge och velat testa den för jag har hört så himla mycket bra om den. Men nu har jag äntligen den i min ägo och jag kommer att använda den väldigt mycket. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här first impression videon, så hörs vi i nästa. Ni får ha det så jättebra. Hejdå!